Nej, jag bara sitter här i min skog. I min koja. Hjälp mig med filten. Jag bara sitter här i min skog, i min koja. Okej. Åh. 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 Men var ska jag vara då? What? Du ska vara i din bur, såklart. Där är den. Ja, men gå till din bur nu. Det är kul att vara i bur. Okej? Okej. Det är kul att vara i bur. Okej. Bur. Okej. Kul. Jättekul. Okej. Det är kul att vara i bur. Nej. Ha. Förresten. Du ska hoppa. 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 Ja. Hoppa. Hoppa. Så här gör de när de hoppar. Kolla! Gör så. Så här. Nej, inte så. Så här, du ska flaxa med armarna också. Flaxa med armarna. Inte så. Så här gör man. Kolla mig då. Så här gör man. Woohoo! Kolla mig då. Woohoo! Så här gör man. Woohoo! Kolla mig då. Woohoo! Så här gör man. Woohoo! Så gör man. Gör så. Vi ses. Så gör man. Gör så. Vi ses. Oj. Jag gör så här. En höna jag är.
ska jag flyga. Först så flyger jag. Sen så flyger jag. Sätter mig lite här. Hej. Vilar mig lite så här. Är ni med? För snart ska det ske. För på det femte så då smäller det. Flax, flyg, flax på mina vingar som bär. Jag svävar runt så här, för jag kan flyga. Flax, flyg, flax, liksom går humlor och fin. För jag går upp i skyn när jag flyger. Först så flyger jag.